Hej igen och välkommen till Hälsonytts kvällsmagasin. Plastik kirurg vid UNN Tromsø, Erling Bjordal. Han har nu öppnat sin egen lommebok för att regissera en ny stor norsk spillefilm. Vi i Hälsonytt har den stora ära av att visa denna trailern för första gång på norsk TV. Åh, oh, yes! Kanskje du kan fortelle meg hva han sier dine? Ja, det jo et smertestillende. Hei. Du en gjeng som skal være avtalen. Hva er det? Gal! Det jo 7 måneder til eksamen. Det har ikke jeg tid til. Det var jo litt av en thriller. Ja. Ja. Takk for kvelden. Ha det.